7 döda i stormen. Många kan få vänta hela veckan innan strömmen kommer tillbaka. Tomma bänkar på många håll. Imorgon är första skoldagen efter flodvågskatastrofen. 3 veckor före VM. Larsson överraskade, men Persson körde ut. Och kväll. Stormens framfart över Sverige igår kväll och i natt orsakade stor förödelse. Mycket skador. 7 människor omkom på grund av stormen. Fortfarande nu i kväll är nästan 300 000 hushåll strömlösa. Uppröjningsarbetet efter stormens härjningar över Sydsverige började redan i gryningen i morse. Att det var orkanstyrka i byarna framgår med all icke önskvärd tydlighet. Den här gamla almen i Färlöv i nordöstra Skåne är bara ett av alla träd som vinden slitit omkull. Många tvärs över luftburna elledningar. Vad är det ni får göra här ute i skogen idag, hörru? Ja, vi fick ju rikta stolparna här för det fallet ett träd på. Och så hade vi vinden och sträckt upp det. Så jag gjorde professoriskt arbete för att kunderna för åter ska få ström. Är det hårt arbete? Ja, det kan man säga det. Det tog det varit kring 240-250 000 var ute som mest. Som ute kallar vi då när inte folk har ström. De som får vänta längst, hur länge får de vänta och varför? De kan få vänta, tror jag, upp till en vecka. Och det beror på att vi har helt enkelt så mycket fel så vi klarar inte av att reparera det snabbare än så. Det är ju delvis med resurser att hitta fel och få fatt i grejer och material. För det kan ju vara lite knepigt att komma ut på terräng i skogar och nu är det blöta med som jag en del. Det är blöt att köra och som vi läser har vi ju ingen snö. Som mest var 411 000 elkunder utan ström i morse. Stormen drog in västerifrån och kopplade grepp om i stort sett hela landet söder om Värmland i väster och Stockholm i öster ända ut till skärgården och Gotland. I nordost Skåne blev hela samhällen utan el, till exempel Broby, och tvingade Sydkraft till total mobilisering. Ja, vi har 500 man ute ungefär och vi har ju fått ner bland annat från Sundsvall med ett Herculesplan. En 12-16 man som ska hjälpa oss, duktiga montörer som kommer att vara till stor nytta här. Och vi rekryterar ständigt mera folk bara vi får loss dem. Stormen som nådde orkanstyrka i byarna ställer också till det för färjetrafiken, flyget och särskilt allvarligt blev det ute på vägarna. På flera håll i Sydsverige var det livsfarligt att överhuvudtaget ge sig ut igår. I Skåne omkom 4 personer, 2 när träd föll över deras bilar. En man dog när han hamnade under halmbalar på sin gård. Och en annan föll ner från en stege när han skulle säkra takplattor som höll på att blåsa bort. På 3 olika platser i Småland dödades 3 män när de röjde vägar. 2 träffades av nedfallande träd och den tredje blev påkörd. Det är ju väldigt sällsynt att det blir den här omfattningen på det. Visst, det inträffade med jämna mellanrum att det blir den typen av storm så att träd fälls ner, men inte den här omfattningen och den här volymen på de här stora områdena som det har varit nu de här dagarna. Och så de materiella skadorna. Här på högskolebiblioteket i Halmstad har vinden fått en hel yttervägg att rasa. Och det hände också Vetenskapsmuseet Universeum i Göteborg. En 2 våningar hög glasvägg är bortsliten. Försäkringsbolagen har inga siffror ännu över vad skadorna kan tänkas kosta totalt i landet. Men de säger att det kommer att handla om enorma belopp. På det här byggföretaget utanför Jönköping blåste hela yttertaket bort. Under natten till idag blockerades en hel del vägar i Syd- och Mellansverige av omkullblåsta träd. Nu i morse var alla större vägar röjda, men att få bort träden från de mindre kan ta flera veckor. Här utanför Ljungby i Småland har grannarna slitit tillsammans för att kunna komma fram till sina hus. Fruktansvärt. Vi har jobbat hela dagen med detta. 1 kilometer väg. Vad är det som är problemet? Det ligger fullt av nedblåsta träd. Och de ligger ovanpå varandra så det tar tid. På andra håll röjer man för att ta sig fram till telestationerna. Strömavbrott har nämligen lett till att 200 000 abonnenter inte haft kontakt med det fasta telefonnätet. Även mobilnäten har drabbats av stora störningar. Något som har varit frustrerande för tusentals försenade tågresenärer. Sen igår kväll har SJ nämligen ställt in nästan all tågtrafik söder om Södertälje. Tågen mellan Stockholm och Malmö och mellan Göteborg och Malmö kommer troligen inte att rulla förrän vid lunchtid imorgon. Vi är på väg till Lund. Och nu är det bara nästan 400 nummer kvar i kösystemet.
Men det är ingen panik. Det finns värre saker. När det var som värst under stormen igår så gick det inte att komma fram på larmnumret 112 i delar av det drabbade området. Nyheternas reporter Martin Svenningsen är med oss nu från SOS Alarm. Martin? Ja, det var till och med så att man fick alltså ingen ton när man ringde till SOS Alarm, framförallt i Jönköping och Kronobergs län. Och Anders Klarström, vad berodde den här belastningen på? Ja, jag säger precis som Telias pressansvarige sa tidigare ikväll, att det har uppenbarligen varit överbelastning i nätet på grund av all trafik. Och därför har man vid vissa tillfällen fått spärrton till de här två SOS-centralerna. Men samtal har hela tiden kommit in till SOS-centralerna, men från vissa delar har man då fått spärrton. Har alla som ringt verkligen varit i nöd då? Det är ju ett problem som vi har här i Sverige, att man inte respekterar nödnumret 112. Det är absolut inte så att man ska ringa det för att skaffa sig informationer. Så att väldigt många ringer och frågar saker på nödnumret, och det tar ju onödig tid. Så att det är ett problem. Sen hänger väl elavbrotten också ihop med problemen med telefonkontakten? Ja, det är helt riktigt. Infrastrukturen idag sitter ihop så tätt. Man pratar om digital power, det är internet, det är tele och det är elen. Och det är så att telestationerna behöver ju el för att fungera. Och de har ju ofta batterier, men när batterierna tar slut så ska man ju då köra ut reservkraftverk. Och kommer man inte fram på vägar för att träden ligger i vägen och så vidare, då blir det problem. Tack Anders Klarström. Ja, det här är alltså en av de värsta stormarna. Man ska nästan gå tillbaka till 1969 för att hitta en liknande, då lika många människor får sätta livet till. Och till 1983 för att hitta lika omfattande elavbrott som det varit den här gången. Anders? Tack så mycket Martin för den rapporten. Två av de fyra kärnkraftsreaktorer som stängdes av igår på grund av stormen var åter i drift i morse. Ytterligare två, båda på Ringhals, planeras att vara igång under kvällen här efter inspektion. Lämnar vi stormen där och vidare med flodvågskatastrofen. Imorgon är första skoldagen här hemma efter flodvågskatastrofen. När skolorna öppnar efter jullovet kommer bänkar stå tomma i klassrummen. De här senaste dagarna har rektorer och lärare förberett sig för att kunna ta emot eleverna. I hälften av de sex skolor i Älvsjö i Stockholm som Christer Oja är rektor över saknas det barn, lärare eller föräldrar. Det finns också flera elever som var på semester i katastrofområdet men som kommit tillbaka. När barnen kommer hit så är det samlingar i varje klassrum. Vi tar upp naturkatastrofen mer konkret, faktamässigt, vad har hänt. Vi lyssnar noggrant till barnens frågor. Vad händer i de klasser där det fattas barn? I det fall vi ser att vi har en tom bänk så gäller det att, som vi har pratat om, ta information hur man hanterar det här i Göteborg bland annat. Att den bänken får vara tom den dagen, vi tänder ett ljus och vi pratar kring händelsen. Enligt Rikspolisstyrelsens senaste siffror för riket är omkring 130 barn och ungdomar upp till 20 år bekräftat saknade. Så fort katastrofen blev känd gick Christer Oja igenom ledighetsansökningar för barn och personal för att få en överblick. I fredags fick han de första officiella siffrorna. Vi saknar två barn, två medarbetare och två föräldrar. Hur känns det som chef när du får reda på sånt här? Det svåraste det är att vi kan inte vara helt säkra på att vi har all information. Christer Oja har skickat ut brev till föräldrarna som en förberedelse på skolstarten. Men lärarna får ta ett stort ansvar. De får kontinuerligt stöd av psykologer, präster och personal på brandstationen inte långt från skolan. Och så förstås av varandra. Ja, de är ledsna. Men samtidigt känner jag också en professionell inställning. Nu gäller det att vi hanterar det här bra på måndag och tisdag. Det finns ingen anledning längre att avråda svenskar från att åka ner till det katastrofdrabbade Phuket-området i Thailand. Det säger Christer Asp, departementsråd på UD, som leder det diplomatiska arbetet i Phuket. Formellt måste UD här på hemmaplan häva reserekommendationen, men ett beslut skulle öppna för anhöriga att kunna ta sig ner till området. De många svenskar omkom och många fortfarande är försvunna. Imorgon klockan 11 på förmiddagen sänder TV4 en ceremoni för flodvågornas offer från stadshuset i Stockholm. Kungafamiljen och anhöriga deltar. Det palestinska presidentvalet rapporteras idag har gått lugnt till. För första gången på 9 år har det palestinska folket haft möjlighet att välja president efter avlidna Yasser Arafat. Vallokalerna stänger klockan 8 svensk tid efter att ha förlängts med 2 timmar för att ge alla chansen att rösta.
Palestinska valarbetare uppmanar människor att rösta. För antalet röstande är viktigt. Det här är den man som väntas vinna PLO-ledaren Mahmoud Abbas. Men han behöver ett starkt stöd för att få den legitimitet han behöver både i den palestinska maktkampen och i kommande förhandlingar med Israel. 800 internationella valobservatörer övervakar valet. Allmänna uppfattningen är att det tekniskt sett har gått mycket bra. Det här har skett bara på 60 dagar. Det är mycket kort tid. Det vet ju 17 om vi skulle klara det i Sverige eller på sig. Det är ju ett genuint val. Vi hittar liksom valarbetare från åtminstone de två ledande kandidaterna mycket aktiva överallt. Också i områden där vi inte hade väntat det. Ifrån det ockuperade östra Jerusalem där Israel tvingat palestinier att poströsta på israeliska postkontor rapporterades problem under förmiddagen. Israel hade tidigare lovat att underlätta valet genom att ta bort vägspärrar och dra tillbaka israelisk militär, men detta gjordes i begränsad utsträckning. Israel har ju inte underlättat ett högt valdeltagande. Man har ju då begränsat rörelsefriheten. Man låter inte palestinska fångar i israeliska fängelser delta. Man har trakasserat, misshandlat och anhållit presidentkandidater. Det verkar som man skyr en stark president. De militanta grupperna bojkottar valet som kommer att få betydelse för om fredsprocessen ska komma igång igen. Israels premiärminister Ariel Sharon har sagt att han ska förhandla med den som vinner valet, men kravet att de väpnade grupperna ska lägga ner sina vapen kvarstår. Imorgon väntas det slutliga valresultatet. En svensk FN-observatör skadades lindrigt. En fransk officer dödades när israeliskt flyg idag angrepp mål i södra Libanon. Angreppet uppges ha varit ett svar på en tidigare attack från Hezbollah-gerillan som krävde en israelisk soldats liv. Afrikas längsta inbördeskrig fick idag ett formellt slut när Sudans regering skrev under ett fredsavtal med SPLA-gerillan i landets södra delar. Kristna och animister i södra Sudan ska nu undantas från de muslimska sharia-lagarna och bli självstyrande i 6 år. Sen ska folket där avgöra framtiden i en folkomröstning. Sverige igen. En 19-årig kvinna hittades idag död i ett skogsområde i Smedby utanför Norrköping. Enligt uppgift har kvinnan utsatts för grovt våld. Polisen misstänker mord. Området är avspärrat. Polisens tekniska personal och en rättsläkare undersökte mordplatsen under eftermiddagen. Sporten nu. Mord alpina VM närmar sig. Ja, så är det. Och med mindre än 3 veckor kvar så ger svenskarna minst sagt skiftande formbesked. Marcus Larsson som fyller 26 år idag firade födelsedagen med sin första pallplats i världskuppen hittills. Svensken som var 14:e man efter det första åket gjorde ett felfritt andra åk och blev till slut trea i Chamonix slalomtävling. Vann gjorde italienaren Giorgio Rocca. Lika bra gick det inte för Anja Persson. Efter ett svagt första åk i VM-backen i Santa Catarina var Persson tvungen att satsa allt i andra åket. Men svenskan höll en för aggressiv linje, gränslade och åkte ur. Dåliga nyheter. Alpina VM alltså knappt 3 veckor bort. Ovädret som drabbat södra Sverige satte idag också stopp för världskuppskidåkarna i Estland. Dagens sprinttävlingar i Otebe fick ställas in på grund av för hård blåst. Hela området var strömlöst och inget nytt tävlingsdatum är utsatt där. Joakim Johansson har inlett tennisåret på bästa möjliga sätt. Pim-pim längst bort i bild besegrade i natt amerikanen Taylor Dent i 2 raka set i finalen i Adelaide. Första var jämnt fram till 5-5 i game där Johansson kunde bryta Dents serv. Svensken höll sen sin egen serv och vann setet med 7-5. I andra spelade Johansson mycket starkt och vann med 6-3. Turneringssegern var Pim-pims andra i karriären och ett starkt formbesked inför Australian Open som börjar om drygt en vecka. Och i sporten klockan 20:00 så blir det mycket fotboll. Zlatan Ibrahimovic gjorde mål idag igen när Juventus besegrade Livorno i italienska ligan. Det var hans 9:e mål för säsongen och Juventus vann matchen med 4-2. Med sånt alltså klockan 20:00 i en mycket späckad sportsändning. Välkommen tillbaka Roman. Tack så mycket. Tone kommer strax med en väderprognos. Sena nyheterna är tillbaka som vanligt 22:00. Tack så länge. Tack så länge. Vädret i samarbete med Com Hem.
TV, bredband och telefoni. Riktigt god kväll på stormen som igår berörde stora delar av Sydsverige. Det har nog rört sig österut över land och hamnat ungefär över södra delar av Finland. Följs av tillfälligt lite stabilare väder, men redan till natten så kommer nästa lågtryck in västerifrån. Det låg vid middagstid ute väster om Skottland och drar sig nog allt mer österut och berör nog västkusten redan under natten. Och sen så förs ett regnområde upp på både Götaland och Svealand nå under natten och morgontimmen. Fram till imorgon så har vi huvuddelen av nedbörsområdet över södra delar av Norrland. Väntas som blötsnö eller snö från norra Svealand och norrut och följs sen här i söder av en dag med mycket gråmulet väder och en del regnskurar. Återigen blåsigt, men inte fullt så blåsigt som senaste dygnet. Upp emot en 19-22 meter per sekund, kanske på Skagerrak. I övrigt mellan en 14 och 19 meter per sekund sydlig vind. Det här nedbörsområdet för sen vidare upp över landet och det blir milt i större delen av landet fram på tisdagen med bara några få minusgrader längst uppe i norr. Dock lite stabilare väder med en del klarväder i en stor del av landet. Sen så kommer ytterligare ett nedbörsområde in under onsdagsdygnet. Väntas ingen större nedbörsmängd med lite lättare regn, gråmulet väder och sen lite snöfall här upp över Norrland. Och jag är tillbaka i samband med 22-sändningen.